Vi ska gå vidare då och konstatera att vårbudgeten lades ju fram här i veckan och den innehöll ju ett och annat. Högre skatt för medel- och höginkomsttagare, sänkt skatt för pensionärer, mer pengar till skolan, försvaret, förlossningsvården och vissa skolor. Var det rätt satsningar? Nej. Det var ju lite pengar hit och dit. Det var ju liksom en valfläskbudget. Utan det som skulle behövas, det är ju reformer för att få in mer människor i arbete och framförallt de som står längst bort från arbetsmarknaden. Och jag var på ett integrationsseminarium igår som Moderaterna anordnade i riksdagen med många tunga ekonomer. Och alla är överens om att detta är en ödesfråga för framtiden. Att nu är det ju bra sysselsättning för människor som är etniska svenskar mitt i livet, som en statsminister en gång sa och fick utstå mycket spott och spe för, men alla förstod vad han menade. Utan problemet är ju då den höga arbetslösheten bland människor som är nyanlända eller har varit i Sverige ett tag. Ja, jag skulle vilja gå längre än så, för att jag tycker många av de här sakerna var bra i rätt riktning. Men det man saknar nu, det är det där gigantiska integrationsprojektet. Inte bara arbete, utan arbete, skola, ungdomar, bostäder. Varför kommer det inte då? Och man har ju verkligen chansen nu, därför att vi har sånt överskott. Vi har så bra ekonomi. Nu skulle man verkligen kunna göra så här. Jag försöker faktiskt i mina små kanaler att påverka. Det verkar ju inte hjälpa så mycket. Men alltså, man har ett sånt läge nu. Och liksom, ja, men varför med allt med brott och straff och allting. Därför att jag tror att man, som många andra regeringar och finansministrar, är så mån om att man ska liksom lämna ett överskott och så vidare till då nästa val, vilket många människor inte har en aning om ändå, om det är 60 miljarder eller 50 miljarder, 40 miljarder. Utan ta nu chansen. Men när du som gammal minister försöker påverka via dina kanaler, varför lyssnar de inte? Ja, kanaler, det är inte mer. Det är folk som jag känner. Vilka är dina kanaler? Ja, de kanske inte är. Men jag har lite kontakt kvar, inte så mycket. Och då är alla väldigt positiva, ska jag säga. Och säga att vi kommer att göra det här. Och så att jag inte gett upp hoppet. Men det är ju känsligt. Det här tycker jag är liksom, jag tycker ändå att arbete är nyckeln. Och det är känsligt, för det handlar ju om att sänka de höga lägsta lönerna som är därför att människor är väldigt lågt. Många av de som kommer är väldigt lågutbildade och kan inte konkurrera med de lönerna. Så det är ju också insatser mot specifika grupper eller breda sänkningar. Jag vet inte att folk som tjänar mer än 37 000 får betala 70 kronor mer i skatt. Det gör mig liksom, det är helt lugnt för mig. Vad jag blir upprörd över, ni är precis på samma grej, vi är väldigt lika i fallet. Och då, så LO gav ju en sån underbar liten gåva för bara en månad sedan, och plötsligt oväntat säger de att det är okej att folk med låga utbildningar kan tjäna ganska lite pengar förutsatt att de också utbildar sig under tiden. Varför var inte regeringen skitsnabb på att rycka åt sig det initiativet och presentera precis det här kraftfulla jättepaketet med hjälp av de 70 spännen från de med högre inkomster? Får jag säga en sak, Eva? Det här med att man säger att man beskattar då människor som tjänar medelinkomsttagare högre, det kan man naturligtvis säga att ja, det gör ingenting och det har man råd att avstå från. Men om det nu är så att de människorna arbetar mer, om man har högre marginaleffekter på det, då gynnar ju det även liksom, det gynnar ju hela samhället. Det är väldigt lite pengar. Nej, det är 70 spänn i månaden, och det är alla överens om att vi behöver mera pengar till försvar, vi behöver mera pengar till polis, vi behöver mera pengar till skola, vi behöver mera pengar till integration. Och då att säga att det är 70 spänn för de som tjänar arbetar mer. Och det är inkomstklyftorna är egentligen kapitalinkomstklyftor. Ja, men det är så här. Alla tjänar på mindre klyftor. Det är vetenskapligt bevisat. Även de som tjänar pengar. Även de som tjänar pengar tjänar på att man minskar inkomstklyftorna. Och går vi på kapitalinkomst? Liksom, alla tjänar på att mer timmar arbetas i Sverige. Sen kan man ta Sverige istället alla på kapitalinkomst, håller med om det, ja, istället för att ta på löner. Ja, absolut, på fastighetsskatt och så vidare. Går vi på kapitalinkomster så kommer nästa problem att komma upp, och det är att alla rika entreprenörer kommer att fly landet. Jag menar, det, hur man än gör det här. Och 70 spänn mer per månad, absolut, är inte så mycket att bråka om i det här läget. Oj, av alla samtal och diskussioner vi har haft om budgeten tycker jag det här kändes som det nästan. Det är en skillnad.